var någonstans här. Alltså, jag tror du var... Jag vet inte vart snigeln är. H-I-L-L-I-N-G-E-S-K-O-L-A. Här borta är den. Jag heter Maria Ströbeck och är speciallärare på Hyllinge skola. Som speciallärare så jobbar jag för att alla elever ska uppnå sin fulla potential. Arbetsminnesträning arbetar vi med här på Hyllinge skola. För att kunna tillägna dig kunskap i skolan så är det viktigt att du har ett gott arbetsminne. Jag känner störst glädje i mitt jobb när elever upptäcker att de faktiskt kan. Jag heter Jessica Sjöström och jobbar i en etta just nu. Vi jobbar med ett material som heter Pilen. Och då jobbar vi med det i mindre grupper. Det ska ju vara roligt. Allt ska ju vara roligt. Det ska vara en lek för barnen. Och de ska nästan inte förstå att de har lärt sig någonting. Alltså det viktigaste i vår verksamhet är deras upptäckarlust och nyfikenhet. Det styr väldigt mycket av vår verksamhet. Och sen den fria leken. Många barn sitter vid datorer och tv-spel. Så vi jobbar väldigt mycket med det sociala, att de ska kunna fungera bra i grupper och leka bra tillsammans och sådana här grejer. Jag heter Annette och jobbar som förskollärare i förskoleklassen här i Hyllinge. Tryggheten försöker vi tänka på hela tiden. Vi försöker vara många vuxna ute på rasterna. Det ger ju en trygghet till eleverna. Att det alltid finns vuxna och vuxna som man vet namnet på och som framförallt vet namnet på mig. Eftersom vi har tillgång till en fritidspedagog hela dagen så har vi möjlighet att vara två vuxna i klassrummen ibland. En förmiddag i veckan har vi utedag. Försöker vi få in uteverksamheten i det vi gör som just nu lättar vi då vårtecken. Det var lite svårt i början för dem att hitta vad är vårtecken. Ja, det var ju inte ett dött löv på marken utan det var ju kanske fågelkvittrat upp i träden. Och så hittade de lite blommor, lite knoppar och sådana grejer. Där är fågelbo.